Jaha, här kommer ni över gångbron. Ja. Ja. Den snygga gångbron omgångsin. Och nu ska vi... Vad ska vi nu? Om du pekar. Vi ska till GF Livet. Som ligger i den riktningen. Ja, i den riktningen. Eller hur? Ja. Nej, i den riktningen. Nej, nej. Vi ska alltså däråt. Nej.